Vänsterns riksdagsledamot Amineh Kakabaveh hotas av uteslutning sedan hon delat en film från högerextrema Nordisk ungdom på sin Facebook-sida. Hon har bett om ursäkt. Men Anders Pilblad berättar att affären splittrar Vänsterpartiet och att de som stöder Kakabaveh riktar hård kritik mot partisekreterare Aaron Etzlers agerande. På sin Facebook-sida delade Amineh Kakabaveh en film från högerextrema Nordisk ungdoms YouTube-kanal. Filmen, som osant påstås vara en SVT-produktion, har en falsk översättning som gör att somalier förnedras grovt. Klippet tog snabbt bort när hon insåg att det var en fejk, men hon möttes av rasande reaktioner och bad om ursäkt i ett pressmeddelande. Det råder en infekterad stämning i Vänsterpartiet kring den här affären och åsikterna om vad som bör göras går isär. Stig Henriksson, riksdagsledamot, Barbro Sörman, ordförande för Vänsterpartiet i Storstockholm, två aktade medlemmar av Vänsterpartiet som står på olika sidor i den här konflikten, hör. Alltså, man kan inte vara vänsterpartistisk politiker och företrädare och sprida rasistiska lögner och försvara dem. Det går inte. Ja, hon har gjort ett allvarligt misstag och det är hon värd kritik för och det har hon fått. Men mer än så är det inte. Bör hon uteslutas? Självklart inte. Om vi ska utesluta alla medlemmar som begår misstag på olika sätt och inte minst vad gäller sociala medier, då blir det ganska tomt i partiet. Det har skurit sig mellan partiledningen och Kakabaveh. I en första kommentar skrev partisekreteraren Aaron Etzler att det har allvarligt skadat förtroendet för henne och Vänsterpartiet. Formuleringen skadar partiet återkommit andra pressmeddelande efter att partiledningen inte tyckte att de förstått allvaret och i ett uttalande från vänstern i Storstockholm. Slump eller ej, formuleringen finns med i stadgarna som rör uteslutningsärenden. Något sånt ärende är inte öppnat ännu och Kakabaveh får idag stöd från debattörer och politiker som i ett öppet brev menar att hon utsätts för en hatkampanj. Varken Amineh Kakabaveh eller Aaron Etzler har velat låta sig intervjuas.